Idag sker vinstutdelningen i goa glada Göteborg, närmare bestämt Hisingsbacka. Hallå? Hallå där! Är det Jubica? Ja. Sa du att du skulle åka iväg? Han har lurat mig att fiska på en annan ställe. Jag antar att det fortfarande är lite chocktillstånd. Det är det verkligen. Är det något speciellt som du skulle vilja göra nu när du, om du vinner lite pengar? När du vinner lite pengar? Kanske hjälper honom någonting. Ja. Åk och res nu. Ja. Vad skulle du och resa då? Vad skulle du vilja resa? Jag åker ner till Bosnien och hjälper ett barnhemmet. Men då känns det verkligen extra bra för mig att stå med de här checkarna som är till dig och ingen annan. Ska vi ta oss efter hur mycket det är på absolut dem? Oj, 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 det är så mycket. Och tre lotter har du. Nej, herregud. Med denna pengar kan jag göra ganska mycket. Till exempel, jag ska asfaltera här också. Ja, då kan det bli fint. Du kan inte bara tänka på att jag ska asfaltera garageuppfarten. Gör någonting som du njuter av för en gångs skull. Jag tycker att jag lever gott faktiskt. Peter, det är ju så här, du är en vinnare den här veckan i Postkodlotteriet. Du och din fru Elisabeth. Men hon är inte hemma. Nej, precis. Vad säger du Peter? Ska vi ta och se efter hur mycket ni har vunnit? Ska vi börja med Elisabeth? Du säger Lisa. Ska jag säga Lisa jag också? Ja, men det står Elisabeth här. 80 642 kronor. Kanon, antar jag. Tar vi nästa. Så drygt 160 000. Ja, ja. Och här kommer din. 80 till. Firandet då? Hur ska det gå till ikväll? Ja, det kom lite plötsligt så det... Ja, du får hitta... Får jag överraska Elisabeth med någonting? Ja. Jag säger stort, stort grattis till vinsten och ha en härlig dag. Okej, hej då. Doris, hur känns det? Är du nyfiken? Är du lite, rent av lite nervös eller? Både och. Både och. Ska vi ta oss efter helt enkelt? Ja, det kan vi göra gör kanske. Väl det. Vi sitter så här och drar. Jag håller där. Så får du dra där. Hej då. Oj, en här till. Har vi en till. Sex lotter har du. Va? Oj, oj, oj. Och Leif, också en check ju. Där. Det känns jättehärligt faktiskt. Det gör det. Borde gjort nytta och att vi har vunnit något. Kolla. Det är någonting där. Det är den till mig. En nyckelring. Förutom dina drygt 22 000 kronor så har du ju vunnit en Volvo XC40 T4 laddhybrid. Det är helt otroligt, faktiskt. Ja, först de fina blommorna. Sen håller jag ju på att svimma när jag hittar någonting i buketten. Stort, stort grattis både till pengarna men framförallt till bilen. Tack jag säger, så jättemycket. Kör försiktigt nu. Ja. Så ses vi förhoppningsvis igen. Hej då. Hej då.